Slovenian. This might be the last game of the night. Nej, det går ju inte. Ja, fast det är rätt tidigt inne på matchen. Så kom in nu, Lisa, och spela. In. Fuck you. Så tog skotten slut. Fucking bitch. Foxtrot Felix. Ja, jag kommer. Är det hardcore? Det är inte hardcore. Oh shit.
jävlar vad många det kommer där. Det var alltid ett skott. 2000. Fan. SPS, ta han där borta, ta han där borta. Va? Dejt, framåt, där borta. Ja, ja det sitter där borta. Wow, ja. Sluta på att jag kan lätta mig. Så du var han här, eller? Kasta handgranater in i mitten lite då. Wow. Vi kan liksom inte få team kill. Nej, det är fel. Nej, det är fel. Nej, det måste jag göra.
fan märkt inte han har någon. Jag märkte honom han med. Han har målat spel. Ibland funkar det faktiskt. Ett skott bara, no! Landa, så skriver jag en strupzon, jag skjuter ett skott, sen bara landa nästan, bara fuck! Han skulle bara backa, då låg det din granat här, det här var så jävla på. Akta, eller res kommer, res kommer. Jag leder. Ja, vänta om mig ens. Shit, vad det tar slut snabbt. Lön, kan du kicka Clever Crime? De är asmånga upp på... Ja, då. Fick en random kill. Kicka han upp. Den här K2 1002
Det är lite såhär random i... Han stod ju där ju! Ibland så skjuter han jättesnabbt. Fan, skjuter du fan där? Oh.
Jag ska komma ut. Där ute. Ligg in där på marken, Linus. Ja, jag fick den. Jag fick den. Ja, det kommer till. Extended mag, eller sånt. Jag kör med det. Oh, det är G18. Det är den du är asbra. Har du G18 nu?
Ja, Lisa fick den. Ja, jag fick bara så där 21 ribbons. Den där som bara sprayar på. Perfekt. Stats. Ja, jag gick inte upp en enda score per minute. Men du fick en jävligt bra score per minute. Måste ju vara... Hur mycket har du? 435. Ja. Tack och hej. Det var sista.